Hi, welcome to the channel. Today I'm reacting to Sweden If the War Came, Episode 6, The Total Defense. Let's get to it. Det här är en omöjlig historia att berätta. För vad skulle egentligen hänt om kriget kom? As always, if you are enjoying my reaction to this series so far, it would help the channel out a lot if you smash that like button. Thank you. Our troops are preparing to withdraw after successful I vår fiktiva historia rasar nu kriget på svensk mark. Armén är mobiliserad och utspridd över landet. Bomberna faller över städerna och skapar kaos och panik. Radio och tv har slocknat. Eller fanns det en plan för att rädda civilbefolkningen i händelse av krig? Eller var de dömda att gå under? My guess is that there was an extensive plan. Att civilbefolkningen alltid drabbas hårdast i krig är en mycket gammal sanning. Sann likväl under 30-åriga kriget och likväl sann under andra världskriget, vars erfarenheter och minnen låg närmast till hands när det så kallade civilförsvaret byggdes upp under kalla kriget. That statement could not be any more true. In just about any war, civilians will be the one that pay the highest toll, and that is just a sad fact about war. If you do want to get an idea of just how many people actually died in World War II, there's a great video called The Fallen of World War II that I reacted to, and I'll put that down below or maybe as an end screen. But it's a great watch, and it really gives you a perspective on just how many civilians versus military members actually died in World War II. It is a very scary and heartbreaking video, actually. Information är livsavgörande i en kris- och krigssituation. För att under kalla kriget förbereda civilbefolkningen på det man trodde skulle komma gav man ut skriften Om kriget kommer. Och i telefonkatalogen och i många trappuppgångar fanns utrymningsplaner i händelse av att man var tvungen att evakuera städerna. Och det gjordes förberedande informationsfilmer till befolkningen som visade hur de skulle agera om undergången närmade sig. What that sign say? Det är detsamma som står i den svenska broschyren Om kriget kommer. Läs dem och kom till mig om ni behöver fråga något. As I said at the end of my part 5 video, in recent years, I think it was 2018, the whole population of Sweden did actually get an updated booklet called If War or Crisis Comes. I vår berättelse har nu allvaret gått upp för allmänheten. Här har jag ett viktigt meddelande. TV och radio fungerar fortfarande hjälpligt tack vare reservsändningssystemet. Regeringen och riksdagens krigsdelegation. What is a reserve broadcasting system exactly?
lämnat Stockholm. Paniken sprider sig nu långsamt inför vad som komma skall. So if the war did come, where would the Swedish president or prime minister and parliament, where would they go? In the US, I believe we have some secret underground bunkers, possibly under the White House and maybe deep in the mountains of Colorado, or the president would be on Air Force One and going to some undisclosed location. Det var många som hade en roll i totalförsvaret. Det var en lagstadgad plikt. Till och med din bil kunde bli krigsplacerad. Och det gällde även dig som individ om du ansågs ha ett viktigt civilt jobb som var ett måste i händelse av krig. Att företag som Saab och Ericsson skulle fortsätta tillverka flygplan och kommunikationsutrustning är självklart. Sjukvårdspersonal och Bofors som vapenfabrik likaså. Men But I think those locations would also be prime bombing targets as well though. Även bilmekaniker med egen verkstad. Reklambyråanställda och till och med dagmammor kunde krigsplaceras. Man hade bilderna från andra världskriget med sig färskt i minnet. Har man sett hur Berlin såg ut vid krigsslutet är det lätt att hålla sig för skratt. Planen blev att skydda allt viktigt i berg och den stora nedgrävningen börjar på 50-talet. Försvaret bygger allt från små skyddsvärn till enorma anläggningar i bergrum och industrin äter sig ner i graniten och bygger till och med världsunika bergsfabriker. Underground factories? People underestimate the complexity, the manpower, and the logistics and the money it would take to actually build some of these facilities. I mean, this is just so impressive to me. Wow. För civilbefolkningen byggs skyddsrum överallt, i alla källare. Det är till och med någonting som staten ger ekonomiska bidrag till. Vi ska bygga skyddsrum på särskilt utsatta platser och i särskilt utsatta orter. Totalt lär det minst byggts 60 000 skyddsrum under 1900-talet. Apartment complexes, malls, parking garages, possibly schools. There would all be shelters probably. Vägarna var blockerade. Or the basements. Vi kan inte komma igenom. I don't know why this is so chilling to watch. I know they're just actors, but... Arméstyrkorna har lidit mycket svåra förluster när de förgäves har försökt att slå ut fiendens brohuvuden och hejda hans framryckning. Kanske det mest fascinerande, det är de stora, de riktigt stora befolkningsskyddsrummen som byggdes i bland annat Stockholm. De hade plats för tiotusentals personer och låg mitt inne i stan.
Det sägs att Churchill en gång frågade vår statsledning vilket krig vi egentligen förberedde oss på. Svenskarna som grävde ner sig precis överallt. I fredstid fungerade skyddsrummen i hyreshusen som förråd och de största mitt i Stockholm kunde användas som parkeringsgarage. De stora, tunga portarna skulle stänga ute eldstormarna, explosionerna och kriget. Och hann man inte in blev man kvar ute i inferno. Could you imagine being the person having to make the call of, hey, it's time to close the gate? I see men, women, and children that are pleading for help and screaming. I could not imagine such a horrible job. Fortfarande, än idag, finns spåren efter kalla kriget kvar, där du minst anade. Därför att vi har så bra berggrund så valde vi att på flera olika områden helt enkelt spränga in verksamheter in i berg. Dels gällde det ledningsplatser för både militär och civil verksamhet som skulle då skyddas in i bergrum. Och de skulle göras så säkra så att de till och med motstod atomsprängningar. Vi var nog bland de bättre i världen på detta. Märkligt nog så blev vi ett av världens mest skyddsrumstäta länder. Vi som inte ens hade varit i närheten av andra världskrigets fasor till skillnad från våra geografiska grannar. Men trots det så grävde vi ner oss mest av alla. So it's actually been about 200 years or more since Sweden has officially been at war. 60 grader, anläggare skydd omedelbart. Men var skulle då det civila försvaret ledas ifrån? Underground facilities. Ute i skogen, djupt ner i bergen, låg många av de civila ledningscentralerna. In the mountains. Just ifrån den här ledningscentral typ A, Grävlingen, skulle en stor del av landets civilförsvar styras. Det är hit information nu kommer om att massiva bombningar dödat kvinnor och barn, att hyreshus brinner och att stora delar av staden är nervgassmittad. Anläggningen är tekniskt sett något av det mest avancerade som byggts i landet. Skydd mot bomber, skydd mot gas, skydd mot elektromagnetisk puls, eget vatten, egen värme, egen elektricitet. When they're saying protection from electromagnetic pulses, are they saying from such machines as a pinch? Den 28 september 1983 hölls civilförsvarsövningen Ostkust i berget. Och man kan bara försöka sätta sig in i hur det då kändes. Knappt två år tidigare hade U-137 gått på grund i Karlskrona skärgård och spänningen i landet hade trissats upp på riktigt. Was that the whiskey on the rocks incident? Det tillsammans med de andra händelserna där i början av 80-talet gjorde kanske att kriget faktiskt här kändes nära. Ovan jord rasar nu det storskaliga kriget. Massinvasionen, det man förberett sig på sedan andra världskriget, är över oss. Sverige är avskuret, inga transporter, inga varor, inga förnödenheter når längre befolkningen. Radio Uppland.
Vi har nåtts av färska, alarmerande rapporter om att det svenska flygvapnet och arméstyrkorna har lidit mycket svåra förluster. Vad som har hänt här ute i Rosersberg? Om det här fortsätter kommer landet att gå under. I vår fiktiva berättelse så är nu det civila samhället helt sönderslaget och skulle ledas ifrån platser lik den här. Och här skulle till exempel också Sveriges Radio kunna sända ifrån. Men det få känner till, det var att det fanns ett helt reservsamhälle. Och om nu vår historia hade varit sann så hade det verkligen startats upp på riktigt. Och det här systemet, det innefattade allt från årsförbrukningar av olja till huvudvärkstabletter. Once the next episode is filmed, I'll put it right here. I feel like this video series is just getting more and more intense, and I think the story is becoming even more real because they're showing the impact of this war on the civilian population, which is just scary. Anyway, until next time, maybe check out one of the videos on the screen.